för att det frispark. Tappar Elfsborg boll till Santos. Santos på väg framåt mot Hämäläinen som drar i stolpen! Vad är det för match? För alla parter i Djurgården att se på det här. Här är det Jörgensen som skickar bort bollen till Santos som ger så småningom Hämäläinen det här. Gör han bra Hämäläinen. Alltså det är inte lätt det där. Vad kan betyda verkligen. Ja. Raja Laxo slår hörnan. Toivio nickar och den ska vara i mål! För han gör för få mål. Nu gör han sitt femte mål i Djurgårdskarriären. Kasper Hämäläinen 2-2. Utåt skruvad hörna, då har man inga spelare på stolpen och egentligen har man en möjlighet att trycka ut sina försvarare så att när den här nicken kommer in tillbaka så skulle Hämäläinen varit offside. Nu är han inte det och från det avståndet med pannan missar inte Kasper Hämäläinen. Oj, så skönt för Magnus Persson och Kasper Hämäläinen att få göra mål. Det är nog så man ska använda Santos i Djurgården, tror jag, som en uppspelspunkt, och självklart så gör inget om man gör mål också. Keen vinner bollen till Broberg. Djurgården samlar kraft inför den sista spelminuten. Djurgården försöker få bollen in i mål. Och det kommer också mål och det är ett skev! Tredje målet i... Ja, bra gjort, modigt av Kasper. Kastas in där med huvud före. Det är så. Fotboll gör ont. Det gäller att våga få vinna också. Inlägget från Keen går mot Hämäläinen. 4-3 är ställningen på Strandvallen. Och Djurgården är så nära poäng, men då måste man nu flytta fram ytterligare och chansa ännu mer. Superreserv, super sub brukar man benämna det på engelska. Han gjorde ju alltså 22 mål för klubben och det var inte ofta en spelare från start. Här kommer Djurgården genom Kasper Hämäläinen som trycks omkull i den här närkampen och får en frispark med sig också. Och då blir det öppet för Jonas Torgio att dra den också mot den närmsta stolpen. Det är känslan och den går i stolpen! Och på returen, Kasper Hämäläinen, 1-0 Djurgården. Vilken smakstart! Djurgården, den här har lossnat rejält och det är ju lite så. För målvakten Berisha att göra på returen, på stolpreturen. Den finländske landslagsmannen som alltså har sagt att han är beredd att röra på sig under uppehållet. Och jag tror att det var många... som spelas in i huvudhöjd. Titta där, en nickskarv och Santos är där. Han har bara gjort nickmål för Djurgården, men det är just därför man vill ha en sån spelare som är stark på huvudet. Och Hugosson kommer liksom inte åt Santos som tar ett steg.